Välkommen Emil till ditt kvartssamtal. Ja du Emil, vad ska det bli utav dig? Du slutar ju gymnasiet snart. Jag vet inte riktigt vad jag vill. Mm. Vad jag vill göra nu. Ja, det kan vara svårt ibland. Förra året satte vi upp ett mål att det skulle gå bättre för dig i skolan. Men det har du inte riktigt gjort. Jag försöker ju verkligen, men ibland känns det lite som att du är lite orättvis mot oss elever. Hur menar du nu? Utveckla! Men, kommer du ihåg den här gången när... Och därför har jag nu visat att pekeformen inte är så bullshit som man faktiskt kan tro att den är. Ha det så trevligt hörni, ha det så kul, vi har prov imorgon, ha det så nice! Men, va? Ja, jag använder ordet nice för jag ska verkligen mer ungdomlig så att ni låter mig vara med i er grupp. Sa du att det är prov imorgon? Ja, prov vi skulle ha nästa vecka har jag flyttat tills imorgon istället. Men det är ju inga problem för er, superhero. Men vad fan, vi har ju redan ett prov imorgon. Jag känner för er, men nu är det ju faktiskt så att ni borde redan ha börjat plugga till det här provet långt tidigare. Så att det borde inte vara några problem att ha det imorgon. Hela veckan har ju gått till att plugga till provet som vi hade idag. Och sen efter skolan nu så tänkte jag plugga till provet som vi redan har imorgon. Jaha. Och sen hade jag tänkt plugga till ditt prov i helgen. Alltså nu är det faktiskt så här att jag råkade impulsköpa en resa till Ibiza igår kväll. Vilket gör att jag kan inte ha ett jävla prov på måndag. För då kommer jag vara på ett rej och festa. Men vad fan, du kan inte bara flytta ett prov. Det här är faktiskt läget just nu. Och det man måste göra då är att anpassa sig efter dig. Här är min. Här är jag lycklig. Och när jag är här i skolan, då är jag förbannat olycklig. På tal om olycka så är det en ganska passande känsla för dig. För att du kommer bara få E i kursen som vi diskuterar. Men vad fan, jag har ju fått A på alla prov. Förutom provet vi precis diskuterade. Vilket gör att allting du gjort tidigare inte spelar någon roll. Men va? Vi har ju inte ens fått tillbaka det provet och det kändes som det är skitbra. Ja, för att vara helt ärlig så vet jag inte ett piss om hur det gick för dig. Jag tar bara 2 stycken prov, rättar dem och sen tar jag snittet och lägger ut på resten av klassen. Men vad fan, det är ju precis lika mycket och som... Och där var kvartssamtalet slut. Om du ursäktar mig, jag måste rätta lite prov. Ja, det blir ju F för den här eleven. Tjena allesammans, om ni tyckte om den här videon tycker jag att ni ska dela, gilla, prenumerera, allt det där. Och så lyssna på Självis på YouTube. Man kan också lyssna på den på Spotify och köpa den på iTunes. Ja, men det är väl typ det, eller? Köp en smoothie på McDonald's.